Som ni ser på titeln så hade jag tänkt göra någonting annorlunda idag. Jag har ju sett Linn Ahlborg göra såna här videos där man går igenom privata bilder och stories på sin telefon. Och jag älskar att kolla på såna videos. Och jag tänkte att jag skulle göra en idag. Ja, det finns ju definitivt mycket som ni inte har sett. Men det är säkert lite någonting kul att visa. Jag vet ju att jag la upp massa stories på nära vänner innan jag blev gravid och så vidare, som jag inte har delat med mig av. Så jag tänker att jag har inte förberett någonting. Jag har telefonen här. Jag tänker att vi bara ska gå in och kolla vad det finns. Jag kan inte säga att jag har varit superaktiv på nära vänner. Men det finns en del, vet jag. Och samma gäller mitt kameraalbum. Jag är ju väldigt duktig på att ta bilder med mobilen, så att säga. Så det finns säkert en del. Så jag tänker att vi bläddrar upp till, nu ska vi se, nu är det ju november 2023. Så nu bläddrar jag här. Jag tänker att vi kör augusti 2022. För här vet jag att det finns en del som jag inte... Gud, alltså det här känns så konstigt. Att visa så här privata stories. Det här är en story från Göteborg. Mina bästa vänner bor ju där. Och det här är från 11 augusti 2022. Och det här är alltså någonting som ni säkert inte kommer att tycka är alls rolig. Men jag tyckte att det här var svinkul. Så jag ska visa er. Alltså anledningen till varför det här är så kul, jag tror inte att jag ska förklara. Men det är att Kristina och Henke, mina bästa vänner, bor i Göteborg. Och det var så jävla roligt för att de har en mikro då som jag skulle använda. Och jag lyckades alltså sätta på en radio på mikron. Och ni kanske inte alls tycker att det här är så kul. Men jag tycker att det här är svinkul för att jag blev extremt chockad. Alltså tänk att du ska liksom bara sätta på mikron och så kommer det värsta radion. Så det är inte lika kul när jag återberättade så här. Men jag dog, alltså vi dog av garv för att jag... Jag visste inte ens att det fanns radio, eller att det fanns liksom fortfarande kvar mikrovågsugnar med radio i sig. Så nu varenda gång jag kommer till Göteborg så sätter jag alltid på radio på deras mikro för att vi har det lite som ett internt skämt nu. Jag tyckte att det var väldigt kul i alla fall. Nog med det. Här har vi 13 augusti. Alla är så fucking snygga. Det här, det är helt sjukt. Mitt game måste bli bättre. Här, alltså fun fact är faktiskt att jag, det här är under Way Out West då, 2022. Och då vet jag att jag faktiskt gick hem med Kit en utav de dagarna. Det var nog till och med dagen efter den här storyn lades ut, så att fun fact. Oh my god, här var första dagen när jag skulle börja på Kaja. Och då lade jag ut emotionell idag. Så glad över att jag ska jobba här. Alltså jag minns verkligen att det här var en stor dag för mig. Jag var så nervös och jag vet att jag kände att det var, alltså det var verkligen så stort. Och det var verkligen någonting som jag älskar att göra, skapa content. Jag älskar Kaja. Så det var väldigt speciellt och jag hade en väldigt bra första dag. Och jag har ju väldigt hög, om man får säga så, väldigt hög arbetsmoral. Så första dagen, eller alla dagar jag var det egentligen, så bara... köttade jag content. Jag gjorde liksom hur många olika videos som helst för att jag ville visa mitt bästa och även att jag tycker att det är kul. Och jag älskar ju att sitta och redigera och skapa videos, komma på med idéer, så att det här var verkligen en dröm. Jag kommer alltid minnas den här dagen. 19 augusti 2022. På min första AV med Kaja och kommer typ aldrig lämna det här kontoret. Nu har jag ju gjort det, men ja, det var kul i alla fall. 31 augusti 2022, då skulle jag och Ida flytta isär. Jag bodde ju tillsammans med en tjejkompis som heter Ida. Då har jag skrivit, alltså denna flytten har tagit all min energi helt slut. 31 augusti 2022. Anledningen till varför jag var så slut, det var ju för att jag var gravid utan att jag visste om det. Hehe. Vi ska se om vi har något juicy att visa. Okej, en liten kul grej. Jag var ju på pole dance med Alice och några andra stycken. Och jag tänkte att jag bara ska visa upp lite grejer. Men det är liksom jättesjukt att jag ens kunde komma upp på stången upp och ner med tanke på att jag var gravid då. Well, well, well. Jag visste ju inte någonting, men farligt känner jag mest.
herregud, tänk om jag har trillat upp och ner där. Men jag har ju gått på Polens när jag var yngre i Helsingborg när jag bodde där. Så att jag hade ju koll på vad jag gjorde lite grann. Men ändå, alltså snälla någon, pole dancing när man är gravid. Det kanske inte är det bästa, eller? Jag vet inte. Om man kanske är professionell, men jag kanske inte skulle utsätta mig för det i vanliga, alltså om jag hade vetat. Okej, jag hittade en video på Snapchat från oktober när jag fick reda på att jag var gravid. Eller det här var några dagar efter att jag fick reda på att jag var gravid. Och det är så sjukt för att nu ser, på den här videon så ser man ju verkligen att jag är gravid. Men jag kunde literally se ut så här i perioder innan jag ens var gravid. Så att det är ju det som är så jävla sjukt. Men här ser man ju verkligen att jag har en mage. Och jag minns att jag skulle spela in det här samarbetet med Björn Borg. Och jag kunde liksom inte filma från sidan, eller jag var så himla orolig över att folk skulle se. Så jag kände att det var lite jobbigt. Men så var det med det. Ska vi gå tillbaka till Instagram. Här har vi en bild på mig. Jag är så trött på att ha så här mycket problem med magen nu. Och jag minns att jag mådde så jävla dåligt. Jag brukar aldrig lägga ut. Alltså som sagt, jag är inte jätteaktiv på nära vänner. Men jag vet att jag la ut den här bara för att, jag vet inte. Jag bara la ut det och bara, för fan vad jag är trött på min mage nu. Ingenting fucking hjälper. Ni som har sett dokumentären har ju sett de här bilderna. Och här har vi ju videon då. Jag försökte få mitt sammanbrott här på nära vänner. Men alltså jag blir så, alltså jag blir så frustrerad. Jag ska inte börja gråta igen. Men det känns som att så här, jag kan inte göra någonting. Alltså hela, allting kretsar runt min mage. Åh, det är så fucking jobbigt alltså. Och jag orkar inte heller prata om det mer, men det. Ja, jag ska ta det lugnt och Jag var totalt slut här, jag orkade inte. Jag skulle ju göra en sån här undersökning som man gör för att kolla i magen. Alltså endoskopi eller vad heter det. För jag hade ringt min mamma dagen innan den här videon och bara så här, jag orkar inte med mamma. Jag är så helt, alltså så här, jag orkar, alltså jag vet inte vad jag ska göra. Och ja, insane. Okej, här är en video från 26 oktober när jag pratade med mina närmaste vänner då på nära vänner. För jag hade rensat typ alla och hade typ bara 5 stycken där. Så den här lade jag ut då. Idag mår jag i alla fall jättebra. Sjukt nog. Eller så här, det känns bara som att jag mår bra psykiskt och fysiskt idag. Vilket känns skönt, men det kommer ju verkligen gå upp och ner. Och det är därför jag är så tacksam över att jag har er nära vänner. Jag hade inte klarat det annars. Så vi får se. Förhoppningsvis är morgon också en bra dag. Men nu ska jag visa magen. Jag har lite ont i magen. Eller jag har haft lite ont i magen ikväll, jag vet inte varför. Och den har inte rört sig så mycket på senaste. Alltså den har verkligen rört sig så. Den? Jag visste inte vad det var, en kille eller tjej. Jävla mycket, alltså. Alltså 26 oktober, det är ändå ganska många dagar efter att jag fick reda på att jag var gravid. Och då, och det tog ju liksom ganska lång tid innan jag ens fick göra ett ultraljud. För först var jag tvungen att träffa en barnmorska. För att ens, alltså för att ta blodprover, tester och så vidare. Så att det tog lång tid innan jag ens fick göra ett ultraljud. Vilket var väldigt, alltså jag var väldigt orolig och stressad över det. Även fast jag hade bestämt mig här att jag inte skulle behålla barnet. Så vill man ju ändå att allting är, att allting ska vara bra. Och sådär. Det är helt sjukt. Alltså, det är så jävla konstig känsla. Och så här, sparkar och rört sig och hatt sig varje dag. Eller varje kväll. Sen typ över en vecka. Redan innan jag fick reda på att jag var gravid. Då trodde jag att, att det var mina tarmar som jobbade. Nu är det liksom en varelse. Också så roligt att jag liksom gick till jobbet utan, alltså som ingenting. Och här minns jag att det var på ett event med Gina Tricot. Och jag hade på mig en stor kavaj för att jag ville inte att någon skulle misstänka någonting. Och jag och Freja. Alltså Freja var verkligen en, alla mina vänner var ju verkligen en klippa under den här tiden. Men Freja vet jag kom, det här var ju 28 oktober, hon kom ganska tidigt in på att jag fick reda på det. Och jag måste säga att jag var verkligen så, är väldigt tacksam över hennes stöd och att hon kom upp faktiskt. Även fast jag ville ju inte att någon skulle komma upp, inte min mamma. Jag ville bara vara själv typ. Men det gjorde faktiskt väldigt mycket. Hon är en så otrolig fin tjej. 3 november. Jag fick ett mental breakdown och tog bort alla stories. MVH, person som hatar att vara gravid. Jag vet inte riktigt vad jag menar. Men jag tror att jag var ganska frustrerad för att, och det här kommer låta ganska ytligt, men jag skulle egentligen på ett Kaja-event. Men jag hade inte gått ut med min graviditet än. Och jag tänkte gå dit oavsett för att jag, alltså jag ville verkligen bara gå dit. Jag jobbar på Kaja. Jag älskar
liksom alla som jobbar där. Och jag ville verkligen gå på typ en av Kajas första event. Så. Men det var skönt att jag inte gick på det. För att jag kan inte bara gå dit med en mage. 4 november har jag sagt att jag hatar att vara gravid. Varit en så arglösen och irriterad person på exakt allt och alla utan anledning denna veckan. Orkar inte ens med mig själv. Hur ska ni orka med mig? Och sen så har jag också filtret I love hot moms. väldigt opassande, eller? Men ja, det var ju verkligen så här det var. Alltså. Aldrig varit så här rädd och nervös i mitt liv. Videon är ute nu. Ja, det här var ju när jag la ut videon om att jag är gravid. Alltså precis som jag skriver, jag var verkligen så rädd och nervös över hur folk skulle ta det här. Och jag, alltså när man mår skit och samtidigt ska gå ut med en sån här grej. Alltså, nej, jag vet inte ens vad jag ska säga. Det var helt sjukt läskigt. Här är en video också från november. Vecka 25 imorgon. Jag drar mig på middag. Jag mår mycket bättre. Idag i alla fall. Jag var på ultraljud och fick positiva besked. Det var ingenting tokigt med den lilla bebisen. Så det var ju ändå skönt positivt. Tog massa blodprover, lämnade urin och sånt grejs. Och sen så ska jag på barnmorskan på onsdag. Så ja, jag mår helt okej. Det går upp och ner. Men nu känns det ändå bra. Alltså jag måste ändå säga att jag... stundvis när jag la ut de här storiesarna så såg det ändå ut som att jag mådde helt okej. Och jag pratade ändå liksom klart och bara så här, det kommer bli bra. Men alltså innerst inne, jag låg ju hemma dag in och dag ut och bara mådde piss och var skitledsen. Så när jag spelade in de här storiesarna var jag antagligen i ett bra skede, så att säga. Jag hoppas att passa mina kläder, för att jag kan ju inte ha några, kan inte knäppa de här byxorna heller. Det är också så konstigt att kolla på videos från alltså min gamla lägenhet som jag bodde i, som jag älskade, verkligen. Men det är liksom bring back memories. Jag är väldigt glad att jag inte bor kvar. Jag tror att, alltså jag har så dåliga minnen från den lägenheten faktiskt just nu. Alltså det kanske inte är så konstigt. Jävla ont i magen i natt, alltså jag kunde inte sova. Alltså varför envisas jag med att ha det här I love hot moms filtret alltså? Ja, det är så konstigt. För att det strålade i hela magen. Så när jag lämnade ett prov till min barnmorska i morse så sa hon det att det är ganska vanligt för att det liksom växer i magen. Men fy fan, det var jätteobagligt. Alltså. Allting var ju så jävla ovant och konstigt alltså. Jag kunde inte sova. Och så var det så här, så stark spark också. Alltså det är verkligen så här, jag tycker typ att det är lite obagligt när det blir så starka sparkar. Alltså det är verkligen någonting som jag inte har hört så många prata om. Men just när barnet i magen sparkar och sådär. Alltså tyckte inte ni att det var konstigt? Alltså jag tyckte att det var så sjukt obehagligt. Sen vet jag inte om det var... Det kanske är för att jag inte visste att jag var gravid. Och du vet så här, det kändes bara konstigt för mig. Men alltså varenda gång alltså Tordi sparkade så var jag så här, åh! Alltså verkligen så. Och alla bara åh! Alltså, men det var verkligen så hela tiden. Även fast jag... Sen beslutade mig för att behålla honom. Alltså då tyckte jag också att det kändes jättekonstigt obehagligt att ha någonting i min mage. Så jag ryckte alltid till. Men jag vet inte, jättekonstig känsla. Jag bara, typ, alltså jag ryckte till lite liksom. What does your fortune cookie say? Alltså det här var faktiskt sjukt. Jag la ut den här på nära vänner när jag skulle åka till sjukhuset för att prata med min kurator tror jag. Pregnancy is a gift. And in your case, it will also be a surprise. Ursäkta mig. Men det där var det sjukaste. Alltså, jag bara gick in, tog något filter på att scrolla och bara... Vänta, va? Läskigt som fan alltså. Och här är ju då första gången jag la ut ett samarbete med magen. Och alltså jag kan säga att det var riktigt konstigt. Jätteverkligt. Här är också lite mer gul än du. Ganska mycket på nerven nu när jag tittar på det. Läskigt att visa sin kropp så där, men magen är där liksom. I love hot moms igen. Ja, det var ju så jag kände. Det är konstigt att det flyter runt en snopp i min mage. Är inte det sjukt? Kroppen är sjuk. Alltså jag sa det hela tiden. Jag tycker det är så jävla konstigt att jag har en snopp i min mage. Idag var första dagen som jag vaknade upp. Kollade på mig själv i spegeln och bara... Oj, du ser typ inte ledsen ut. Eller så här... Jag ser typ lite annorlunda ut. 17 november.
Ni får ha i åtanke om att jag var väldigt ledsen under den här perioden och jag kunde inte riktigt kontrollera vad det var jag hade skrivit eller sagt. Men här är en story från när jag och Kit hade ett bråk faktiskt. För det gick lite upp och ner i vår relation och alltså det är helt okej. Okay. Alltså vi båda agerade på våra sätt och ja, det var tufft helt enkelt. Men jag hade i alla fall skrivit, fy fan vad jag har gråtit nu när jag äntligen börjat luta lite mer åt andra beslutet att faktiskt behålla det. Så har jag bara tänkt på alla katastroftankar. Hur mitt liv kommer förändras, om det är rätt val och så vidare. Mina vänners liv kommer förändras. Jag kommer inte bli medbjuden på allt. Jag kommer förmodligen förlora en del vänner. Om jag känner att jag redan nu väljs bort för att jag är gravid. Vänta bara tills jag har ett barn. Och det här tror jag att många utav er säkert kan känna igen er. Att man får sådana här katastroftankar när man ska få barn. Tro fan inte det blev bättre när jag pratade med pappan och han såklart inte tog det bra. Då behövde han utse att allt dåligt, hur tufft det kommer bli för mig och bla bla bla. Och det är väl helt okej. Men det blev och kändes ännu värre när jag pratade med honom. Han sa att han inte vill ha kontakt med mig mer. Men sen i slutet av samtalet verkade det som att vi ändå skulle höras ändå. Alltså jag förstår ingenting, men jag önskar bara att han kände det jag kände. Och det gjorde han ju delvis. Men det var ju jag som bar barnet, så att jag vet inte. Jag tror han fortfarande inte tror att jag har tagit ett beslut, vilket jag i och för sig inte har. Det kommer säkert gå upp och ner, men att vända helt från att behålla till att inte behålla kommer vara svårt. För då hade jag ändå gått i tanken av att behålla, så att det jag menade var att det kommer ju bli svårt för mig att gå tillbaka till att inte behålla igen. Förstår ni vad jag menar? Jag vill inte detta heller. Han vet att jag hade vad jag hade valt om jag hade fått välja mellan abort. Men det gör det inte lätt att göra en adoption heller. Jag vet att jag är ung, att mitt liv kommer förändras och att jag kommer få jobba hårdare. Men det är ett liv vi pratar om, för fan. Jag vet inte ens vad jag ska säga, men den här ångest jag haft inför att berätta för honom blir bara värre. Det känns så hemskt. Hemskt på ett sätt att behålla för att han verkligen inte vill. Även för att jag vet att det är mitt beslut i slutändan så känns allt bara hemskt just nu. Skulle nog kunna låsa in mig några dagar och bara ligga här i soffan utan problem. Och det var ju så jag gjorde liksom delvis. Usch vilken dag och vilket liv. Värre blir det också när jag känner hur han sparkar där inne som fan. Känner som skuld att jag inte, och inte min skuld för hur pappan känner. Nu önskar jag bara att det inte var han som var pappan. Önskar att jag inte ens sa någonting från början. Usch hur fan. Alltså jag, det här tar mig verkligen tillbaka till alltså känslorna jag hade och hur dåligt jag mådde. Och sen bara, första dagen jag går ut och förrör på länge och så är jag på Kaja liksom. Man bara, ja du kanske ska, jag vet inte, ta hand om dig själv. Varit en bebis i vagnen framför mig hela resan. It's a sign. Det här var från tåget från Göteborg hem. Just det här är en story från när jag var med i Biancas talkshow. Och jag vart ju inte så nöjd med det avsnittet. Jag vet inte, det kändes bara som att jag var stressad och nervös och... Alltså det är inte konstigt när man ska prata om någonting som, jag vet inte, någonting som detta. Och du vet, alltså ni vet relationen med Kit och så var inte helt hundra, vi visste inte riktigt och jag hade bestämt mig men han hade, alltså jag vet inte, det var bara så konstigt. Så jag hade skrivit usch vad negativ jag är, men kollade igenom avsnittet från talkshowen lite snabbt och jag får panik med mig själv, klarar inte av att se, ångrar allt på riktigt. Men så är det inte riktigt idag, alltså idag är det verkligen fine. Men, och Bianca var liksom hur grym som helst. Det bara kändes som att jag var inte helt nöjd med det jag sa och sådär. Det var en stressad situation. Jag vet att jag bajsade typ 15 gånger den dagen. Alltså jag var så jävla nervös. Längtat tills man kan dela en burk ihop med Mini Einar. Alltså, ska jag ens säga att jag kallar honom för Mini Einar? Ja, jag gjorde det. Jag vet inte. Alltså ni som... vet, ni kanske inte vet, men jag älskar Einars musik. Och jag kallade Toddy för Einar lite grann i en ventil där. Det var kanske konstigt, eller jag vet inte. Här var jag i Göteborg och var ute med mina vänner på lunch. Och jag bara, det hade varit jättekul om inte vatten går nu på lunch. Det hade faktiskt varit en scen, så att säga. Alltså när man får det här smset från sin bästa vän. Kommer vilja vara med bebis varje dag. Då blev jag glad. Okej, jag spolar fram lite till the big day. Alltså födelsen av Toddy. Update. Fick en blödning idag på förmiddagen vilket kan innebära förlossning närmast. Min barnmorska sa att har han inte kommit förrän på måndag så ska vi prata om igångsättning. Det är sjukt för att jag blev ju igångsatt. Nej, jag blev inte igångsatt men jag skulle bli igångsatt den dagen som Toddy kom.
Så att han fattade tajmingen. Är sjukt känslig idag, började gråta för att jag tänkte på när jag kommer ringa er på FaceTime på sjukhuset och visa honom. Mm, och det gjorde jag ju också. Men jag var så jävla känslig så i slutet. Fy fan vad jag grät hela tiden. 23 februari. Toddy är så jävla envis. Okej, här är en bild från när jag faktiskt... när det är igång. 26 februari. Alltså, I love hot moms. Alltså, det här filtret förföljer mig alltså. Det gjorde så ont. Nu jävlar ska jag föda barn. 10 cm öppen, 06:40. 10 cm öppen, inte sovit någonting, helt slut, kan inte hålla ögonen öppna. 27 februari blir det bebis. Sjukt alltså. Här är faktiskt kul, för här är massa stories som jag bara delade på nära vänner. Det är några på Kit och sådär. Första låten han hör efter att han kom ut från min snippis. Den här videon. Vad duktig du är. Du kan klara dig att ligga på rygg. Alltså den här bilden är så jävla gullig alltså. Det är helt sjukt. Okej, min mobil dog, men nu är jag tillbaka. Okej, var var jag? Jo, den här videon är ju så jävla gullig. För att höra vad han säger. Nej, alltså, det räcker nu. Fan, vad fina. För fan, vilka bilder du kommer lägga upp på honom. Jag orkar inte ens här. För fan, vad mycket bilder du kommer lägga upp på honom. Jag orkar inte ens här. Yes. Men det var så jävla... Det här också är kul. Felicia filmade när jag födde barn. Innan man mådde skit hade man på sig den här blöjan. Jag höll upp en story. Herregud vad jag älskar honom. Att jag har varit vaken majoriteten av tiden sedan i söndags. Tänker jag inte ens på. Jag förstår vad alla menar nu. Det går inte ens att beskriva. Och just nu känner jag mig så töntig. Nu borde jag sova eftersom att han sover. Men ibland går det inte att sluta och ligga och kolla på honom bara. Ja, det är så sjukt. Nu får du gärna sova. 05:29 har jag lagt ut den här. Little did I know att det är så än idag. Nej, men det går ju perioder, men just nu så vaknar jag typ vid den tiden. Här, en bild på när jag ligger och ammar Toddy. Gud, alltså det känns som en evighet sen. Det känns ju sjukt att se honom så här liten. Här lägger jag upp en bild på, tänkte kanske sminka mig idag eller i alla fall duscha. Men det kommer jag ju absolut inte hinna. Alltså jag måste ändå säga, nu när jag kommer kolla tillbaka på tiden. När Toddy var liksom spädbarn. Eller han kanske fortfarande är ett spädbarn. Men ni fattar vad jag menar. Alltså när han var liksom så här liten. Alltså jag hann ju ändå med ganska mycket. Alltså jag jobbade ju stundtals. Alltså några dagar. Och sen så kunde man ändå hoppa in i duschen. Jag hade typ babynästet och babysitten i badrummet. Medan jag typ tog en snabb dusch och sådär. Och det var ju på ett sätt mycket lättare. Men det är klart att jag ändå mådde, alltså jag mådde ändå ganska dåligt under den perioden. Jag vet inte, det var bara en jobbig tid. Men det jag tänkte säga var att nu är det mycket svårare. Alltså nu kan jag inte ens duscha. Om jag är själv med Toddy en hel dag, säger vi. Alltså jag kan ju inte duscha. Jag kan ju passa på att göra det medan han tar en nap. Men de här napsen är ju inte alls lika långa längre. Och inte lika ofta. Så att jag... Alltså man hinner inte duscha nu när han är så vild, vill säga. Alltså han springer ju runt och har hyss för sig. Så att det är ju mycket svårare på så sätt nu. Men ja, ni fattar. Här är också när jag var på sjukhuset en del. Efter några veckor efter Toddy hade fötts. Eftersom att han hade gulsot. Som tur var så var vi inte tvungna att läggas in. Men jag hade ju en sjukt tuff period. Och här minns jag att jag ska ha skrivit stabil idag och så har jag gråtit. För jag satt där på sjukhuset och grät och grät och grät. Alltså jag kunde sluta gråta och så kom det ju in andra personer som skulle kolla sina barn. Och så minns jag att det var en kvinna som kom fram och bara, mår du bra? Och typ gav mig papper för att jag hade grått så mycket. Alltså jag hade snor och gråt. För att jag tror att det kändes så tufft att så här, jag visste inte ifall vi skulle bli inlagda igen. Och jag ville bara vara hemma. Och ni vet, det var kaos här hemma med flyttlådor. Jag kände mig bara väldigt instabil. Så att det var väldigt gulligt att den mamman kom och frågade hur jag mådde och gav mig papper faktiskt. Och det gör mig också väldigt varm i hjärtat att hon gjorde så. För att hon förstår ju säkert
hur jag kan känna eller vad jag kände. Men det var skitjobbigt att skriva tur man är med Toddy. Gud, han var så gul. Han ser lite solbränd ut. Och alltså, det är så sjukt, han har varit så här liten. Här är också en bild på mig, eller på mig, på Toddy och Kit. När jag inte hade gått ut med vem Kit är då. Så la jag ut lite stories på nära vänner. Alltså det här är så kul, för att när jag var hemma med Toddy första tiden själv. Jag hade ut så roliga stories alltså på mig och Toddy. Vi bara hängde runt. Alltså kolla här. Och så det här filtret igen. I love hot moms. Alltså kan jag liksom sluta med det? Hej hej. If I was your best friend, I want you around all the time. Alltså stackars Toddy. Men alltså jag kunde inte hålla mig. Alltså nej, jag kunde inte hålla mig. Ja, det var jättekul. Jag måste introducera Toddy för lite mer svensk hiphop, känner jag. Åh, Toddys första bad, 12 mars. Mm, så satt. Alltså, oh my god, vad liten han var. Gå på toa med Toddy. Ja, det är det här jag menar. Som jag pratade precis om, att jag alltid hade med mig Toddy överallt. Och han satt där medan jag gick på toa. Jag gjorde nummer 2, eller nummer 1. Alltså förlåt, men kontrasterna i mitt liv. Här sitter jag och pumpar bröstmjölk medan mitt barn. Babysitten här och chillar. Världens snällaste barn. Måste jag också medge. Men det kommer liksom mjölk här. Alltså jag var så chockad över att det liksom kom mjölk ur en bröstpump. Mamma, vad förväntade jag mig? Men alltså det är verkligen som jag säger. Alltså kontrasterna i mitt liv. Här var liksom 16:48 så att jag pumpade mjölk. What the hell happened last night? Toddy. Alltså han är så jävla söt. Han kissade först ner mina kläder idag. Och nu bajsar han ner mig. Life of a mom, you guys. Så är det. Alltså gud, att Toddy har sett ut så här, det är helt sjukt. Vi umgås alldeles för mycket. Ja, det gjorde vi. Every day. Every night, så att säga. Men hörni, jag tänkte faktiskt avsluta nu. Det känns som att vi gick igenom en del bilder och jag vet att jag har massa mer. Så skulle ni vilja ha en del 2, kanske från nära vänner, från livet innan jag var gravid, så säg till. Alltså jag har ju hur mycket material som helst, men det har tagit alldeles för lång tid att visa allting. Men ni fick en liten sneak peek på vad jag har lagt ut på nära vänner. Kanske inte jättekul, men eller intressant, men jag tycker sådana här videos är jätteroliga i alla fall, så jag tänkte att jag ville dela med mig lite av vad jag har publicerat i mina dagar. Men tack för att ni har kollat och glöm inte att ni är bäst och jag tycker om er jättemycket. Det kommer även ut en ny video på söndag. Jag lägger ut videos på onsdagar och söndagar. Ibland så kommer ju livet emellan, så jag hinner inte alltid med onsdagarna, men söndagarna, de är där. Så tack igen för att ni har kollat. Puss och kram.